Hej, vad heter du? Jon Liinason. Du har varit här ikväll på invigningskonserten. Precis. För Göteborgs Orgelfestival. Och du har sjungit? Jag har sjungit i den stora kyrkomusikerkören, ja, som fick glädjen att vara med här. Och sjunga med Masaaki och Suzuki. Jättekul tyckte jag och mina kollegor att få bara få vara med och musicera och sjunga. Inte själv behöva ratta, stå vid rodret på något sätt, utan bara få surfa med. Det var väldigt kul. Hur ofta är man gör något sånt här? Sjunger med folk från hela stiftet? Det finns vissa sådana konstellationer som man gör under året, men kanske inte i den här tappningen och inte tillsammans med en världsartist som jag har fått göra ikväll. Hur är det att jobba med Masaaki? Fantastiskt bra tycker jag. Inspirerande och full fart kan vi säga. Ja. Om du fick välja en programpunkt att rekommendera under de här 10 dagarna, vad skulle du säga då? Ja, det var väl den här då. Det låter bra. Ja, så, och Göteborg Barock har ju ytterligare en konsert senare i veckan. Så, som säkert. Och ja, mycket. Det finns för alla smaker i riktningen, kan jag tänka mig. Så. Kul, då ses vi. Det gör vi. Tack så mycket.